100, okay? Deutsche Sender, sag aber Gold auf Sender. Gloria e respeito a Deus. Gloria e respeito a Deus. Pobyta, bisschen scan, mit mina minita, vi kan inte här. Jesus jobbar aldrig för här. Let's go! Kolla! Ett av dig, ett av dig, ett av dig. Här är det något! Peace.